Jag kommer inte sluta träffa Simon. Det är det ingen som säger. Men jag tror att om vi använder den här situationen på rätt sätt så kan den hjälpa oss att modernisera bilden av monarkin som en naturlig del av ett tolerant Sverige. Du kommer att skapa en helt ny generation av royalister. Det är därför vi måste fokusera på ditt arbete. Vi kommer starta en välgörenhetsstiftelse i ditt namn på din 17-årsdag. Och det här kommer att bli ditt allra första officiella uppdrag som kronprins. Gio och jag, vi har gjort ett sommarlovsschema. Vi kan kalla det för en sorts kronprinsskola. Så att du kan ta igen allting som du inte har hunnit förberedas på.